I en internationell workshop samtalade forskare, företagsledare och experter i IT- och riskhanteringsbranschen om vad som behövs för att hantera de risker våra samhällen står inför. Här är några exempel på vad de sa. Vi behöver berättelser som ger mod, förtroende och hopp inför kommande kriser och som därmed frigör handlingskraft. Ord har verklig betydelse. Det förändrar verkligheten. Var finns det människor som kan verka för nödvändig förändring? Vi har så många brustna relationer som behöver helas. Kommunikation måste finnas i centrum. Ord förändrar verkligheten. I begynnelsen fanns ordet, säger Bibeln. Allt blir till genom det skapande ordet. Och med förlåtelsens och försoningens ord kan det brustna helas och skapas nytt. Behovet av berättelse för också tankarna till berättaren Jesus och hans liknelse som berör, utmanar och ger mod. Vem är till exempel den barmhärtige samarien för ekosystem som fallit i rövarhänder? Hur får man människor att verka för förändring? Kyrkan tillämpar i sin gudstjänst en beprövad metod. Vi samlas, får redskap att möta livet och dess utmaningar och sänds ut i världen med ett meningsfullt uppdrag i Jesu efterföljd. Ord blir till handling, liksom ordet en gång blev människa Jesus Kristus. I nattvardens gemenskap, den som också kallas kommunion, möter vi honom då vi delar bröd och vin. Som kommunikanter vid nattvardens bord görs vi delaktiga i Kristi uppdrag. Från gudstjänsten bär vi med oss det mod, förtroende och hopp som det blir vår uppgift att kommunicera i världen. Förmågan att skapa starka berättelser som ger positiva framtidsbilder har alltid varit viktigt för människans sätt att klara av utmaningar. Kampen mot apartheid skapades ur en tro på en framtid där varje människa har samlat värde. Martin Luther King sa inte "jag har en mardröm" i sitt berömda tal för 50 år sedan, även om han hade anledning att känna stark oro. Han sa "jag har en dröm". Det var inte ett sätt att förneka den djupt oroande situationen. Det var ett sätt att lyfta hoppet om att en annan värld var möjlig. Hoppet och drömmen om en hållbar och rättvis värld finns inneboende i varje bit bröd vi delar. Varje gång vi i kyrkan bryter brödet och delar vinet med varandra smakar vi framtiden som vi hoppas på, samtidigt som vi påminns om att vi hör ihop. Varje nattvardsfirande handlar också om att vi tillsammans reser ett tecken som utmanar vanmakten och hopplösheten. Det är en gemensam handling, inte en individuell akt. Mässan uttrycker relation. Relationen mellan oss och Gud genom Jesus Kristus. Vår relation till varandra och relationen till vårt eget framväxande jag och till hela skapelsen. Över tid och rum. I en älskad bön ber vi: uppenbara för oss ditt bords hemligheter. Ett enda bröd och en enda mänsklighet.